Hejsan! Idag ska vi göra en liten bukett som passar till nyår. Högtiderna har rullat på här i en faslig takt. Och vi kommer göra en härlig återvunnen bukett som passar på bordet eller att ge bort på fina festen kanske då. Och till den så kommer vi ha som stomme den typen av dörrkrans faktiskt som vi gjorde i ett tidigare klipp. Och har man missat hur man gör den så kan man kika på min YouTube-kanal och få en direkt beskrivning. Den kommer vara utgångspunkten, för detta kommer vara en redesbukett. Och det är en av de enklaste typerna av bukett som är väldigt lätt att göra hemma. Vi kommer använda lite grövre ståltrådar, 3 stycken, för att få lite skaft och lite skälk på själva redet. Och sen så har vi härliga lavagrenar, bergeniablad, blåbärsris, en amaryllis som har blivit lite för lång och därav vikt sig så den blir perfekt till bukett. Och sen så har jag även jättefina små hyacintklockor som vi ska använda till detta. Och en lite tunnare, glansig dekorationstråd. Detta är en myttentråd som är färgad. Går precis lika bra med spoltråden som är lite tjockare. Så länge den är lite blank så man tycker att den ger ett dekorativt intryck så är det det som vi behöver till detta. Och då är tanken att vi ska börja med att tejpa de här ståltrådarna för att kunna ha dem lite rostskyddade och för att få dem att sitta som ett bra stöd till kransen. Och för att tejpa de här trådarna så har jag en Flora-tejp då som blir lite klibbig om man drar ut den. Den är lite töjbar och det är så man får fram det här kletiga på den. Lättast att vika den över toppen och sen virar man in den här tråden i den. Stretchar ut tejpen under tiden så att den sitter jämnt och slätt på där. Och de här ska sen alltså bli då skaft från den här kransen så att det blir som ett bukettrede. Innan dess dekorerar vi den med hjälp av de här lavagrenarna. Och för att göra det så enkelt som möjligt så lägger jag ut dem över kransen. Trycker dem lite på plats. Försöker göra så att den blir så jämn som möjligt i ytterform så att det blir ett litet pussel. Men det är riktigt häftigt när det blir färdigt. Och med fördel så lägger man även några under så att inte kransen blir bara ett underlag utan att det faktiskt blir en del av buketten här. När man känner sig lite nöjd med detta så tar man den blanka dekorationstråden, oavsett om det är spoltråd eller myttentråd. Och surrar som ett spindelnät nästan, fast inte så proffsigt i mönstret kanske. Men man surrar, fäster under grenar, över grenar, på grenar så att de sitter på plats på redet och på kransen. Och det är inte tanken att man ska dölja kransen, för den har man ju faktiskt gjort ett väldigt fint arbete på tidigare. Utan här är det bara för att lavagrenarna ska sitta på plats. Så där någonting. Fäster vi fast en ståltråd så det räcker att snurra. Och får man ståltråden där över så gör det ingenting, för de går alltid att använda till någonting annat sen om man vill fästa in något mer. Sen gör man de här ståltrådarna som en liten krok. Fäster ner i stommen här, man får känna efter lite grann. Dra ner dem så att de kommer till baksidan. Och där vrider man åt. Så gör man likadant på 3 ställen här.
nu så har vi fått ihop en bra stadig början här till en redesbukett. Och jag vrider ihop de här ståltrådarna för att få extra stadga. Det behöver man inte göra. Men eftersom vi ska lägga stjälkarna här som kommer ner i spiral, kallas det för. Då är det att stjälkarna följer samma direktiv om en mittpunkt som antingen består av till exempel ett redesskaft eller en stjälk eller faktiskt ingenting alls. Utan man tänker sig att man har en pinne i mitten som de alltid ska följa åt samma håll då. Så att därför så vrider jag mina lite grann åt höger håll, för jag är högerhänt så det är lättast för mig att vinkla stjälkarna åt det hållet. Och då har jag en riktigt bra början här till min bukett. Och nu så börjar jag med att fylla ut alla de här små hålen här med blåbärsris. Och när jag får igenom dem här på undersidan då, så lägger jag dem hela tiden åt samma håll om mitt ståltrådarna här. Så att jag pillar ner dem i ett litet hål, så lägger jag dem åt det hållet. Sen vrider jag buketten. Pillar ner en ny gren och lägger åt samma håll. Klykor och småkvistar vill man aldrig ha under bindstället sen, för där vattnet är, där blir det så lätt bakterieansamlingar och sådär, och då vill man definitivt inte ha fler grogrunder för bakterier, utan man gör det stjälkarna så rena som möjligt i nederkant. Så, nu har jag fått i blåbärsris i stort sett hela redet. Och nu får det lite mer volym, det blir lite bulligare form. Och man kan ana att det faktiskt ska bli en bukett utav det här och inte bara en platt dekoration. Sedan stoppar man då i amaryllisen. Och då får man ju välja ett hål som är lite större så den får plats. Den är lätt att skära sönder mot ståltråden om man har till exempel som de tunna dekorationstrådarna. Så man lirkar igenom den lite försiktigt. Och låter den också följa samma håll som de andra. Med fördel så kan man möta upp undersidan där med ett litet bergeniablad. Det är också någonting som skyddar amaryllisstjälken lite grann, för den är väldigt mjuk jämfört med riset, så att när man binder åt här sen så vill man inte att den ska bli mosad. Och då stoppar jag även ett litet mindre bergeniablad i buketten för att få med det gröna upp. Sen så lägger jag blåbärsris i ytterkant på övre sida. För då har jag fått en liten manschett runt hela buketten. Som stadgar upp lite grann. Och amaryllisen kan man ju självklart sätta i mitten om man hellre vill det. Men det gör inte jag, för att tanken är att jag ska ha i lite dekoration och hyacintklockorna. Och då vill jag inte att den ska vara allt för liksidig, utan jag skapar lite mer volym genom att flytta fokuset utåt ena sidan. Så att detta är själva bukettdelen. Och nu så ska jag trä små hyacintklockor då på en dekorationstråd för att sätta i buketten. Och de här små klockorna använder jag en dekorationsspoltråd till att stoppa dem på. Sticker rakt igenom för att göra en liten fin girlang. Och är det någon som är doftallergiker så kan man använda sig av pärlor eller torkade äppelskivor eller precis vad som helst. Men sådana här små söta klockor tycker jag gör sig alldeles utmärkt i detta läget. Och då fäster man fast detta
i buketten. Och det är en ståltråd så det går ju att surra fast på ett enkelt sätt. Sen ringlar man den över eller runt eller åt det hållet där man faktiskt vill ha den. Och fäster fast den igen. Runt någon av kvistarna eller sådär. Och pärlor, om man hellre använder det för att inte ha doft, det blir ju liksom samma effekt av dem då. Eller varför inte använda både och? Och innan jag satte i de här och släppte ifrån mig buketten så surrade jag ihop bukettdelen med lite spoltråd för att få det att hänga ihop. Och just när man gör en redisbukett så behöver man inte ha ett särskilt... Då behöver du inte ha någon särskild blomsterbast till detta. För att det blir så stadigt och hänger ihop så bra så man kan faktiskt använda sig av det snöret, eller den typen av snöre som man har hemma i skåpet. Och detta kan man flytta och reglera och skjuta klockorna åt alla håll som man vill. Så att man får ihop en bra form och en härlig bukett av det hela. Sen får man såklart vara noggrann. Allt material som ska kunna suga vatten som man vill ska hålla länge snittar man. Ett litet knivsnitt. Och då är det ju tummen på ena sidan, kniven på andra. Och så fixerar man det läget så man drar aldrig närmare tummen. Utan man drar med hela armen där för att bli av med hela alltet. Och det går även med de hårda ändarna. Och sen så sätter man buketten i vatten och placerar den där man vill ha den.